tror hon katolska kvinnan, hon är inte katolsk egentligen, hon är någon satanist eller någonting. Jag tror hon var på kokain. Hon pratade ungefär som hon gick på kokain, du vet. Det låter så på videon. Alla hör det såklart. Alla som har intelligens, de hör att hon går på kokain. Det låter som hon gör det. Det där telefonnumret, jag ringde det. Jag kom fram till katolska kyrkan, stiftelsen i Stockholm. Sen jag checkade webben, då ändrade någon numret. Så det där numret försvann. Vem ligger bakom det? Väldigt, väldigt konstigt. Det är någon som har koll på webben. De ändrade telefonnumret helt plötsligt. Hur är det möjligt? Okej, jag kollar uppdateringar klockan 5. Och så textar jag senare. Och eftermiddag så det är allting lugnt.